Och han måste dessutom upp alla fem hyfsat snabbt. Första är inget problem. Andra är inget problem. Tredje ser lika lätt ut. Det här går ju som en klocka. Och så femte då. Femte, är det ledning på gång här då? Kommer den lika lätt? 170 kilo! Ja då! Pettersson levererar! Och Pettersson levererar som ett klockverk! Och det står 33 och 72! Och det är ny ledning!